Ilimanaq, eller forventningsplassen som da er omsett til dagst, eller som også danskere kallar for Klaushavn, en bygd som ligger cirka 15 kilometer sunnanfor Juvel II. Og her var det cirka fors utbyggvare. Bygden ligger i estara parti av Diskovitsjene, av Sorsøyene vid munnan av Ilimanaqfjorden. Og herfra har man også særlig god utsikt over alle isfjøtlene som flåta og i Diskovitsjene. Vindeløyve er særlig fisker, jakt, og turismen her og øyne her gives ut Husgardi til raksteren. 2 av husene som fyrve og jakthytter er nå gjort sånn at de kan løye seg ut til turister. Det som kanskje er særlig for oss vi har bygden er til at her er begge gattelikter, og gøtene er i avmerster. Og bygden har øyne sine lokale brukso, eller som sånn at det er pilja sjusjokk, eller noe luknande. Det som ellers er å si er til at kveldafengerne tar over burskner i Østnån, Tulja og i Sejan og Talnån. Og til å vise at det ofte tar som har sett nøvn til støyene her rundt om. Og at de har bygd en kvatsott når han for Juvel II. Her var det som vi så, eller som vi hørte i en sending som aldri vet han neste bygden som var i. At her var hollenderne som gjør det kveldastasjoner. Kyrkja er som sagt i fleste bygden, og hentan er lukket fra 1908, og østen er flere av de gamle kolonihusene og sett i stand. Fra Ilimanaq er østen godt å genka i øtjennom, man kan fære gongoturer til kvassiknan gutt, og østen blir det til å fære vi båte, sikler rundt i øtjennom. Og så er det omyndelig av vekkert. Hette da man turisten særlig vel. Som i fleste bygden så helt vi et øyne møte i Ilimanaq. Og hette er så første ferien her i samal i Røyakon, og virker som tolker. Helena er fernøymatter, og samal er kommet å løse ned. Og som vi vet så er samal soner til Cecilie og Jonnar Poulsen og Klaksvik. Så det var det sindre av honom. Det var en avbjørn, han kom ut på en av veien. Men det som var kanskje som stod til vi åkken til at Samal er en urmeldingur på instrumenter. Han er omyndelig vel å spille på gitar, han er vel å synge. Han er en sånn person som klarer seg nesten også alt. Han dår alt. Jeg var sunnkje, og vel var sunnkje. So
Det hevur væri nevnt onkte vi med at de som hitja sakna at høyra mer av de grønlandska sangen. Og det her øker som vi kommer til, bei i Hendabygden og den nasta, hver det sunkonekv, og rymlig vel manna i Øysne. Så vi får at velja at leta hesa sendisene, det nek mest av sang. Det er nek sanger å høre hesa sendisene. Brynleif Steinberg, han försåg att här var ett år, och det är så sagt saman som för att tolka. Så för att Astra Sincha, hessen sangren var också nek sunchen. Detta är en sanger som är på steg i bäg år och lä i det gjörda av grönlandare. Så hessen sanger var omidliga ben och Jacobsen är omidliga väl.
Nu så vill det komma fram kör. Så det är nog det som vi får prova synja först. Jo i mörkret i ljus så vi Jesus check. Här synja vidare först och ta lokala synja. Och lösk. Här är det mörkt. Hatta var en sanger som vi så synte først kom fyra man. Synte skjøtare enn hva det de synte, som jeg nevnt for noen år, de synte next 17 jeg vet. Men det ble rymlig vel med å ikke lukka. Så for Olja Theodor, og til Atter Samuel Poulsen som skal tolka. Nej, det så vet jag inte.
Som jag lagt märke till så är meget forskel på, hvorledes grønlændere synger og hvorledes vi færinger synger. Så klassen Grønlands synger. Altså, med det samme kan klassen det sjattan og så er det min Men de er også lidt forskelligt på fæver. Så er det min assyrisk og Der hvor de fyre kommer fra, de synger meget hårdt. Så det går ikke musik. Så för att synja. Och det är ett häfte som vi tar vi fra Juvel II som vi bor ut till folkmöten. Och det som alltid vill sagt är att det är välkommen till att täcka Sankt i Visserheim. Det är Bergsolmar och Sanger och hevur. Det är rymliga fjällbrott. Så det har varit näckbrukt och det var milda väldamt.
Så vill jag tacka fyra. Och så vant så vill jag ödlon och bor som har ho. Jag får en dräckamon. Och här vill som ofta sunch. Och prata. Här får jag så jag mår till man har lagt. Ta som møte var livet, så jeg så gynnsju om man atter til Juvel II, som la vi brytjene. Og som vi sier, så det vekkurs, da hitje ut i fjøren, vi sier Usfjøll. Etter så supermarkedet, et land Bruksan. Her så brikven som Juvel II ligger vi. Og her kom vi alle folk som bor. Det var jo almindelig hundaligt. Vi ber instrumenten igen och det skulle så ombord att köra det. Tar vi för stedet. Så var så sanglöt ombord. Det mötte vi alla folk ombord till dräckamon och synja samman vi okon. Och ofta är det så att rätt. Hvis jag onkel vill de ha att det prat så ber det oss till och det synja av almindliga veckor. Det som jag kanske synteserar mest det är att tecknen i bygden är en humorstatus. Her så jag vet han har som vita jackan här och ständer uppe till nummer tegnar lite med hinne sitt. Och det här visst ofta så är det att så ju som det vita där och det är nummer allvarliga inne och det har ofta hukt efter att du ansikt uttryck att höjmon är och herren var man gärna kan. Det ska som man kanske är det här status som en andlig lojare eller präster. Präster är kanske inte kvar byggt till dagligt. Så till tecknaren som är det här viringarna som det här huvud. Det är just mycket gott. Så livet var så var färdig landator. Och så du såg jag om det är sant så är solen skiner och hon skiner ju dagna runt där uppe i sommaren. Vi färra så att göra klart till att cykla till den nästa bygden. Och som jag en affär så var det oavmäntliga veckor att cykla. Själv det var sant, det var ganska om midnatten. Och väcker var gott så det var en fundur. Här är vi så. Har vi in till den nästa bygden. Kassikan kvitt till Krorodron. Så här var sånt där vi kom med här var. Och halvar natt. Men här gör ju Her øyla store moner av lovfjøra. Så vi sitter her, så var Juvel II lagt vid bridgekanten. Men her er det Thórleif land. Vi tjekker an vi enda noen vei fremme av natten. Og skiparen han dirigerer så løsner rett. Alt er tilfredsstillende. Enda han skulle være passalig og så løsner rett.
ska det flyger och fjärrar så skulle ända det passa sig ju inte. Göra så skipet kan ska hungry bridge kant. Allt konchen var det land. Ja, vi är så kommen till en bygd som jag vet inte ska höra pröva att säga navnet. Kvasikken kvitt. Eller just ett rangs små spranglade seler eller små plättade seler. Men det är den bygden som danskarna kallar för Kristianshavn. Och det är en rymlig stor bygd. Det är då omlåt 1280 utbyggvar. Det har sagts att alla röja för 4500 år och så gärna. Ta bosätts det första folkene se här i öknen. Och i kvarsta sjusjuk. Och här har man grivit en ett gammalt boplås från sattagmentande fram. Så heter man sägas att vara ett rättliga gammalt ök. Bygden låg och genom öronsteg begynner vi. Och som vi heter Brukhusbukten. Men från 1663 till 1604 virkade Paul Egede som missionärer i dessa bygdene. Och i 1633 var bygden flytt till stället som vi känner nu idag. Men man kan stadigvæk söka ruiner av de gamla bygdene. Framlösland är särskilt det som blir gjort av verksmiddelen i bygdene. Förr var det sälja rejefabrik. Detta började i alla röja 1920. Och vi tog arbetet som tagga och så vaks inbyggvara till från 300 till 1400. Settene så det sälja blev flätfiskor som har finnet han ekonomiska tydningen som bygden ska leva. Och rättsfabriken hon blev rättsverksmiddelen hon blev långt nylögt i 1995. Men bygden har nu en framkomna fiskefabrik. Och alla dessa det så lösnar att fabriken här i bygden, eller verksmiddelen här i bygden, är ett av de största arbetsplatser som är i Grönland. Det är på omlöj 130 folk här på. Och här är det en skola, och det är en efterskola här som börjar av sumri 2019, och som heter efterskola Villadsen. Det är hotellbyen, det är supermarknadsbyen, och det är en kiosk. Det som är särskilt i den här bygden här, det är att man kan söka dessa gamla trähusene och i imiskoliton, och östen är framsynningar från vojementan. Det som vi ganska ser med dessa bygden är det att här är högt. Det kommer upp till 20 grader om sommaren. Och solen hon ska in och dögna runt. Och här var så att landa för här var möte. Men det visste sig att vi fick inte höle. Eller rättare sagt att det blev prövat för 25 i folk som har arbetat av sån onkel skulle inte attor. Men jag kan checka ytla på jag kan svär så blev plakater hängt där uppe i imstastänning i bygden. Där det blev björn ombord. Och det var också fitta folk som kom ombord. Och Jesus unker som var myntliga väl. Jag hade bestämt att flöjda oss ner hörde till den lokala pinsasamkommet i bygden jag var inte. Så det blev en sånt och jag hade bestämt att vi färra bara läta det här kören låt och jag för inte blanda med såna boy och säga såna om det här. Så vi läta bara att hej synjuna låt. Doch du das
Henrietta, som hever vi och knallat höjna, så igen vi kom ju bor. Hon får så av i hesar biktene. Det var henne och en bygd som jag förstår. Men är nog för så fick vi lockarna att synka den grönländska sanche för hon har spalt under och så inte vi till möte flöjor för när. Men hon spalte väl och henne dåliga rött. Så det var inte problem. Hon sang för hon. Han sanchen hade vi för att jag lustat repet. Vi har sett först text till den sanchen, men det här är det bara sådana som sangren gånger, det är inte sett ur rum eller ändliga till att synka efter, men jag fick vita vad sangren handlar om, vad han säger, och det var läsligt omsett till förrest, och till så texten som vi har brukt till det här. Det hörde så. Henrietta synka ända sanchen och detta var ett av att fällt snö över land och är en vid för jag cykla till Ikamjut. Nästa sändning så silte vi till Ikamjut
Och här enklar vi så. Utanför det. Ja, här är tömt. Och samman för så land. Och gånger hus och hus och bjöar in till möte. Som vi så här var och här bygden satt ju kvalt. Detta är annat gott för så att. Så tjå era och i nästa sent. Juvel II minga nu, no. Kakkosisugun. Unnuko affin pingasuni, atu affin. Tekkuni